video games are geeky. Vi människor blir uppfostrade att inte släppa väder på allmänna platser och i sällskap. De flesta utav oss i alla fall. Det finns alltid någon ouppfostrad jävel som inte lärt sig detta ännu. Vi killar har också pruttlekar. Om ni är nyfikna på vad det är så ska ni titta in på Eddie Murphys stand-up-show från 80-talet som heter Delirious. Här är då ett spel som just går ut på motsatsen. Du ska hålla inne dina väderspänningar och inte släppa ut dem. Och scenarion är att du är på en första dejt, bio, middag, första kyssen, krubbaspärren med mera. Det är lite udda koncept, för det är alltid roligt att släppa en rökare och se reaktioner på sin omgivning om den luktar gammal elefantrumpa än att hålla den inne. Du spelar genom att hålla inne de knappar som dyker upp på skärmen. Man håller inne dem tills det börjar blinka och ska då släppa knappen. För att det ska vara en väl utförd knapphållning och en godkänd pruttdödning. Det blir stundtals lite jobbig situation där man ska hålla inne många knappar samtidigt och känna att fingrarna inte räcker till. Det är då det sker. Man släpper en rökare eller två och man ser den giftiga gröna gasen lägga sig som en tung dimma i underkant av bilden. Mer väderspänningar blir det mer gas. Det är ganska tunt spel där det är roligare att prutta än att klämma ihjäl dem. Spelet är gjort av Silly Dollar Games som kostar 80 Microsoft poäng. Så ska man ge någon form av betyg så är det nog ett av tre som gäller. Are you into rock and roll? Oops. I have a funny problem. I'm so embarrassed. Pour me another glass, would you dear? Do you want a mint? I thought you were hot from the first. I am so lucky to be with you. I've had enough of you farting all over the place. Next time you fart, I hope you're by a fire so you explode!